8 batterier sitter i den här som sköter hydrauliken. Ja, de köpte jag nya för lite sedan. Och sen ska man ta ut Hudson, ja, det är 6 batterier där. Så är man en pall batteri går det åt då och då. Sponsor sökes. Batterier. Hallå, hallå! Hej, hej. Nu är vi här igen. Nu är det nytt. Ett nytt film. Ett reportage för Rockneby Custom. Hur är läget då? Nej, jättebra. Vi satsar på nya Nya grejer idag, vet du. Precis. Vad har du att bjuda på idag då? Idag är det en Dodge Matador Custom-bil som jag har byggt för 20 år sedan. 2003 var den färdig och då blev den Sveriges snyggaste bil. Oj! Nej, jag har ju tyckt om den här 60 Dodgen. Den är ju också ovanlig. Matadoren är ju väldigt ovanlig. Jag tror inte jag har sett någon mer än denna. Det finns ju Phoenix och Pioneer. Men Matadoren har jag nog inte sett. Så den köpte jag i Stockholm och började bygga på den. Och kameleontlackad också. Det var ju inte, det är inte så vanligt idag heller. Det var inte så många som lackade den. Den kostade ju 10 000 kronor litern då. När vi lackade den. Så det har gått åt 5 liter och ja, plus allt annat underarbete. Det var ju mycket för 20 år sedan. Ja, det är 6 färger egentligen. Alla kommer inte fram nu. Det är olika hur solen står. Ja, hur man står själv också givetvis. 6 olika färger i den. Så det är svårt att bestämma. Det står fler färger, det står nog i besiktningen. Och det passar ju bra på denna tycker jag, denna bilen. Det finns ju de som har lackat sådana här. Men de lägger på för lite färg. Den är ju dyr i färgen så de lägger på 2 lager kanske. Och då blir det inte den effekten. Då blir det liksom flammigt istället. Här la vi på så pass mycket så att ja, det flyter in i varandra. Det var ett objekt, fast det var inte så jättedålig. Det var inte mycket rost på den, men lite grann var det. Men inte så farligt. Det är ett av de bättre objekten i plåt. Och hur lång tid tog den här att bygga då? Ja, den tog nog 10 år egentligen. Men det var inte heltid, det var ju på helger och så. Ja, för det första är ju taksänkt. Ja, sen är det många linjer som är ändrade. De här finns ju inte original. Och de här finns inte original. Det här är ju såna här som sitter på taket och rensar löv på industrier. Så det är de som är ombyggda till baklysen. Jag tog gängstänger och la där och svetsade fast. För jag tog gängstänger istället för att det kunde fästa bättre och spackla upp det sen. Så det är sådana gängstänger som är lagda. Annars går det inte att göra. Jag går gör de som är jävliga, men inte för en annan. Ja, fram är ju också finns ju sådana här linjer i fronten. De här linjerna som går här. Den finns inte heller original. Och ja, grillen är ombyggd. Gardinknoppar egentligen. Som är lysiga i varje. Gardinknoppar? Ja, det är sådana där knoppar sitter på stängerna du vet. Ombyggda till grill. Många idéer. Inredningen är ju delvis från en Thunderbird. Och de här konsolen i mitten är ju egen design. Ratten är också gjord i NC-fräs, i akrylplast, genomskinlig. De var ju lite genomskinliga originalrattarna. Längst ut på ratten var de lite, men de var ju alltid sönderspruckna och så. Jag fick kontakt med någon firma som hade sån här plexi. Och de fanns ju inte med en 6 cm höga stora block. Så fick vi limma ihop flera stycken till en stor klump. Och sen var det en enstycksfirma som körde den i NC-fräs. Och sen har man ju fått polera upp den och sen har jag bränt den med gasol sen efteråt för att få upp den här blanka ytan. Man får ju vara lite försiktig. Det är därför jag har en ratt till i bak. Ifall servern skulle paja eller något, då kan jag skifta ratt för jag vill inte hålla på med den ratten om det ska ta i utan servo. Ja, det är ju taksänkningen är ju det svåraste, alltid. Det är ju att passa ihop med rutor och kromlister ska göras nya och allt sånt där. Och få det till att inte bli för mycket. Det är lätt att bli för mycket taksänkt. Utan det ska ju helst vara så det inte syns med en gång att det är taksänkt i alla fall. Man vill ha det svepande. Och det tycker jag. Eftersom jag har använt original bakruta också så den ligger ju ända här uppe egentligen. Rakt så. Nu ligger han ju över baksätet här. Annars slutar ju vi här kan man säga så. Då blir han ju ända här borta. Så det blir ju bara ett plus. Det tänkte jag faktiskt inte på när jag gjorde den. Att det skulle bli, rutan skulle bli så. Och framrutan är ju tillverkad i Finland. Det fick jag göra först en glasfibermall som vi shoppade.
glasfibermallen och sen skickade vi den till Finland så göt de en ruta sen till framrutan. Jag gillar lite klistermärke du satt på rutan här. Jaha, ja precis. Det har jag satt på alla mina custombilar. Ännu en bil räddad från original av Rockneby Custom. Det finns ju så många originalbilar. Men varje custombil är ju unik. Men hur går du tillväga egentligen? Du köpte den här och du visste att du skulle göra någonting, men visste du vad? Nej, jag visste att jag skulle bygga en custom visste jag, men jag visste inte vad. Så jag först gjorde jag en annan inredning, men den var jag inte nöjd med. Sen slängde jag ut och sålde och så började vi på en ny. Och sen motorn sålde jag också, den originalmotorn. Och nu ligger den 354 hem i den. Men det var kanske lite onödigt, det är svårt att köra med. Men man får ju offra det. Den ser frän ut. Oj då. Det är ingen liten pjäs det där. Nej, det är riktiga gjutjärnsklumpar. Där lyfter man inte en topp utan motorlyft. Men varför valde du just den här motorn då? Det var väl att jag kom över en precis i den vevan. Men det passade ju ganska bra ändå så att det var inga större ombyggnader mer än hydrauliken då. Eftersom det är torsionsfjädring på Chrysler så fick man bygga några torn där med fjädrarna i. Det är mycket väntetider på sånt här. Alltså det ska byggas, någon annan ska göra lacken och någon ska göra inredningen och kramning och det är sånt som tar mycket tid också och jaga grejer. Men det är ju roligt. Men det känns ju som du är en sån här person som inte sitter still heller. Nej, det gör jag inte. Det är alltid något som snurrar hur man ska göra. Eller det gör man. Man kan ju vakna om nätterna och tänka så får man ju upp och skriva upp det på morgonen. Så man inte glömmer det. Men kanske så är det ju. Har du haft någon nytta av de här anteckningarna någon gång då? Ja, hur. Absolut. Ja, men det är ofta man drömmer ju ibland om något och sen kan man komma ihåg direkt på morgonen och sen får man ju försöka komma ihåg att man skriva upp så att säga. Vad har du att bjuda på det nu då? Här såg en Hudson Hornet 53 ut när han skulle in på operationen. Sista gången jag körde med han, det var när Gudrun var. Då körde jag, den kvällen körde jag med. Det var ingen bra kväll att köra bil då? Nej, jag satt bredvid och drack öl. Men han ser ju jättefin ut. När man fick väck lister och så var det precis fullt av hål överallt. Under var det i tagel istoppat i ramarna och spacklat över. Ja, det har varit mycket lagande på denna. Ja, jag höll på i cirka 10 år med den. Mycket rost, mycket jobb. Och det var ju mycket större jobb. Det var nästan lika stort jobb som Tatraplan. Jäklar vad stor den här var. Den är inte så lång egentligen. Den är inte längre än Kaisenjoken. Men den ser ju längre ut, det gör den. Men tack vare det taket är så långt. Ja, det är ju mitt i framdörrarna är ju bytta. Till tvådörrad. Det får en tvådörrad. Och de är 29 cm längre. Så då är ju hela bilen 29 cm längre sen så det passar ihop med dörrarna där. Och sen är den ju taksänkt cirka 10 cm. Och det blir ett väldigt långt tak. Men det blir gott om benutrymme bak i alla fall. Och sen är ju allt annat bytt under och modern framvagn från Fatman och skivbromsar och motor och AC och allt är modernt så att säga. Ja, den är 348 hästar, den andra var ju 140 kanske. Och det är ju samma motor som sitter i Chrysler 300 och Dodge Magnum och Kärlänge och 5,7. Men jag hade Bjuck 49 och så hade jag ju originalmotorn och det var inte så jätteroligt att ligga och köra med långa sträckor. De tar ju mycket soppa de där gamla motorerna och här ligger på en liter 1,1 1500 varv. Stor skillnad. Det är billigt tycker en annan, en liter. Och så fick man ju med allt det här nya med femväxlad automatlåda och aircondition och allt sånt där som man tycker är bekvämt. Det här kan du nog inte räkna ut vad det är. Är det en blinkers där? Ja, det är på blinkers här. Där kommer blinkersen här för sidan där. Det är sådana man har olja i på bordet när man till sallad. Nej, jag såg det hemma hos en kund när jag var hemma och jobbade. Han hade sådana på bordet till salladen. Och då tänkte jag att det där kanske kan ha nytta av. Så letade jag upp vem som hade designat dem och sålde dem. Det var någon firma i Stockholm som sålde dem. Så beställde jag en sån. Jag fick beställa ett set. Det var 2 set rätt sagt. Det var
lite fler sådana här mindre grejer med. Så bygger jag om dem till att sätta lampor i och ha till blinkers istället. Och huvar, de passade ju aldrig på de här bilarna. De var ju alltid 1 centimeter för långa här ute. Det visste inte jag om, så jag tänkte jag beställer väl en huv till då. Som passar. Men den var precis likadan. Den gick ut 1 centimeter här. Så då fick man ju börja kapa i den huven. Men då rundade jag hörnen och klyva hela huven och flytta den bak. Och har man ingen göra så skaffar man ju sig. Ja. Och sen är det ju lacken är ju egen lila färg framtagen. Det ska ju föreställa krokodiltema. Eller alligator eller vad det är. Det är därför det ligger här krokodilmönstrat här på sidan. Och sen under skulle det föreställa en sån här träskmark kan man säga så. Det är gjort med någon syra som fick beställa från Frankrike. Det skulle räcka. 2,5 deciliter skulle räcka till hela bilen. Och det räckte till den biten på framskärmen. och sen ringde jag och beställde ett par omgångar till och då räckte det ju till sidan här. Och sen beställde jag 2,5 liter istället. Och då ringde de från Frankrike och frågade vad jag skulle ha allt den här syran till att göra det här. Jag kan ingen franska, jag sa bara skicka. Så det var ju bara som vatten, det bara rann jag. Och det är ju Lars Ljunggren som har lackat det här. Och då lackade vi först svart där under. Sen lackade vi silver och sen lackade vi med den här syran. Då krympte hela lacken. Så det krympte upp så här som en krackelering. Och sen slipade vi av med skottsduk. Så vi fick den slät och då fick vi fram det här svarta som låg i botten och sen klarlackade över. Ja, det där baklyset var ju från, de sitter 3 ihop, den är Fiat eller vad är det? Mm. Jag vet inte vad den heter bilen. Ja, här är som vanligt, här ligger lite hydraulpumpar. Nu har jag inte köpt några pumpar på länge. De här som jag hade i Tatraplan, de hade jag faktiskt liggande, sparade. Det är ett aktuellt objekt. Och kommer man in här så är det ju gott om utrymme. Och där är ju krokodilmönstrat i sätena också där. Och hela taket är ju krokodilmönstrat in i taket. Ja, sätena är ju pålagda här, allt det här bakom här. Varför man inte skulle kunna se in så att det är förlängt så mycket då så det blir stora luftutrymme där. Men det blir ju snyggt också, designen blir ju så snygg, det är ju snygg också där. Ja, och sen är det ju dörrsidor och sånt här sitter ju inga kromlister original utan jag tror det är från någon Volvo eller något som är förlängt och grejer. Men dörrsidorna är ju väldigt komplicerade för de går ju in och ut och det är komplicerat att göra än en slät sida. Ja, det är Classic instrument. De är beställt från USA då. De är ju digitala mätare fast de ser ut som analoga. Så man kan ställa in, köra på GPSen och sen ställer man in så de stämmer sen. Ja, bromsserver och allt sånt här. Det ligger bakom för instrumenten där så det är ju, och hoppas det aldrig krånglar. Och likadant vinnaruttorkarmotor ligger där under och AC och alltihop ligger bakom instrumentbrädan. Vinnaruttorkarna är flyttade från, sitter ju normalt där nere, nu sitter de i taket. Så de går ju på vajen ner under instrumentbrädan där på en motor där. Vilket jobb, hör du? Ja, det är ju jättejobb. Och bara få sådana där grejer att fungera är ju... Och trångt är det. Fruktansvärt trångt där under. Man skulle ju knappt kan lägga mig där nu och titta hur det ser ut en gång. Och det var du ju kört någonting med den här då? Ja, den har jag varit... För det första har jag kört mycket i Sverige men jag har ju också varit i Belgien och Holland och Luxemburg och runt där nere. Tyskland och snurrat. Jaha, nu går vi över till originalsidan av bilarna. Original? Och ja, precis. Det händer att jag köper en originalbil. Jag köpte den i delar. Den var inte ihopplockad. Det var lite i golvet kvar och svetsa och lite i kofferten. Den låg lös på ramen och inredning och sånt fanns med och elsystem fanns vid sidan om och instrument och allt var väckplockat. Men, så det var ju plocka ihop bilen egentligen. Men en helt originalbil. Ja, jag har haft en Krasniqi förut en gång i tiden. Men den gick ju aldrig. Jag fick ju alltid boxera igång. Men jag har alltid tyckt om modellen. Särskilt 57an då med de här speciella taket och baklyserna. Sen dök den här upp och ja, då är det ju bara att handla. Den är väl lackad av någon ägare innan. Sunset Rose. Det har väl varit 2 ägare tror jag. En som har renoverat motorn och lådan och bakaxeln var ju renoverad. Och sen har de väl gett upp och en som höll på med inredningen och sen lyfte de ut inredningen och fick se att hela golvet tvättades. Ja, då blev det väl för mycket kanske att plocka ihop. Det var kanske fel ordning. Kan det börjat med golvet. Men nu är det där.
Och alla bitar fanns med och man köpt alla ekonomiplåtar och det så. Det tog inte så många månader att sätta ihop den utan det var inte jättemycket jobb. Det var lite byta golvet bak och sen i kofferten. Och så var det elsystem och inredning och instrumentbräda och sånt låg för sig. Och lite plock och så var det lite grejer som fattades som man fick köpa till och fick krama om lite grejer så. Här kommer en gammal Power som man har hittat. När de hämtade den i USA, det var ju KP USA-bilar i Vara som hämtade den. Här står han ju och rullade upp den här. Men hur fick du veta att det var samma bil? Nej, det var ju, beställde ju lite delar. Då ringde jag ju till de här KP och ja, då berättade jag om bilen jag hade och då sa de att det måste vara den. Jag skickade över några bilder så då. Så var den där. Så det är roligt att ha. Har du hämtat någon bil själv ifrån USA? Nej, inte hämtat. Jag beställde ju en Björk 9 beställde jag ju från USA och tog hem. Jag har inte hämtat den. Men var det någonting som jävlas med den här då? Nej. Det säger att original ska man hålla på med då, eller vad är det då? Det jävlas ju inte. Nej, det ska jävlas lite. Det ska jävlas lite. Nej, men den fungerar ju bra. Det är ju, ja sen är jag ekefälg, det är lite custom ekefälgar. Lite ekefälgar, ja. Det här ligger ju också en 392 Hemi. Ett strå vassare, det är originalmotorn. Chrysler är ju alltid, de är inte så långa, stora produktioner. Så delarna blir ju väldigt dyra till dem. Eller dyrare, inte skeva och så. Men går gör det givetvis att få tag i. Och sen är det lite ovanligt med, det är bara ett lyse på de här single light. 57 fick man inte ha dubbla lyse i vissa delstater. Så det är bara tidiga 57 som hade enkelt lyse. Fick ju pressa fram de här 57orna var ju lite dåliga ihopsatta. De sålde väl mer än vad de kunde producera egentligen kanske. De är dålig passform på dem, alla 57. Det var ju de flesta amerikanska bilar men de här var ju ovanligt dåliga i dörrar särskilt. Jag har en jätteful racerbil men jag tror att du slår mig med hästlängder faktiskt. Ja, vi får väl se. Vad är det här för någonting? Ja, det är en Bond Mark G 1963. Fyrväxlad. Oj! Ingen back. Ingen back? Ingen back, utan man vrider hela motorn så kan man snurra runt sin egen axel. Ja, en rolig bil som jag har köpt på auktion och jag har lackat om och ny inredning och lite småfix. Kromat stötfångare och lite lister och sånt där. Inget custom alltså? Nej, och lite här bjuckringar här på sidan. Jag kunde inte hålla helt fingrarna borta. Ja, det är ju egentligen sådana från dörrhandtag, sådana här som sitter, ja, som sitter så med låset i. Det är de som, låset blir kvar på en sida i alla fall. Vad har du det låset till då? Nej, det är bara fake. Men varför har du köpt en sån här? Ja, det är väl som du då, den är ovanligt ful. Och ja, och den är ovanlig överhuvudtaget. Ja, det finns inga fler än denna 63 i alla fall i Sverige. Jag tror det finns en 65 eller någonting, men sen, det är lite annat tak på dem. Sen går det är avlyftbar tak med så det är ju, går att lyfta av taket och ha som cabriolet. Fast lite omständigt med skruvar överallt, men det går. Den är väldigt, väldigt lång fram. Ja, det är en lång motorhuv. Så den är egentligen inte så liten bilen. Den ser ju rätt frän ut när den kommer, man ser ut som det inte är någon framhjul överhuvudtaget. Det sitter långt till att sväva i luften. Jag kommer inte ihåg vad det stod i reklamen nu, att det var en väldigt säker bil. Eller något i den stilen stod det. Säker familjebil eller vad det stod i reklamen. Aluminiumkaross med glasfibertak. Och bakskärmen är ju delvis glasfiber. Till och med skärmbreddning där bak. Ja, custom. Ska vi börja öppna motorhuven kanske så man får se? Det kan vi göra, för där får man gå in och hämta den stora huvudnyckeln. Och den är ju det endast nummer 3 står det på den, så det ser man ju att den passar bara denna bilen. Det har jag fått göra nya, de har ju gjort nya märken för det fanns inga. Oj! Här har vi en Willys motor. 250. Ja, vilken konstruktion. Den sitter ju som på en motorcykel kan man säga. Framgaffel, en kedja där. Man kör inte så långt, ett par mil, så är man ju rätt trött i benen. Så man sitter ju väldigt obekvämt. Ratten är framme här. Och där ser man ju, om man svänger här så kan man ju svänga runt hela motorn så. Bromsarna är väldigt dåliga på de här.
Men det kanske är bara, det är inte säkert att det ska vara så, men det sitter ju nya grejer, men de är dåliga. Vinkeln på ratten är väldigt lustig. Ja, det sitter ju liksom, det måste komma i mitten där, styrningen. Tack vare motorn sitter ju liksom i mitten, så det är ju därför det har blivit så. Annars har ju ratten blivit i mitten. Men det kanske har varit bra, för då har det varit både höger och vänster, jag vet inte. Ja, man får ju liksom knöka sig in här och försöka komma under ratten här. Så. Men sen när man väl sitter där så sitter man ju där. Och sen gäller det att hitta pedalen och där sen. Så. Lite väl stor ratt kanske? Ja. Nej. Men det lyser en lampa här grönt, ja då är det bra. Och så slår man på bensinkranen där. Och sen lite tjok. Nu har han inte varit igång så det vet man inte. Men han brukar vara så lättstartad. Ja, den är inte tyst där. Nej. Nej, exakt. Man hör ingenting. Nej, precis. Går det att köra en sväng? Ja, vi får ju, det är ingen back. Vi får ju knuffa ut den. Å andra sidan så är de inte så tunga så det är inte så farligt att knuffa dem. Min plan var att vi skulle prata lite i bilen när vi körde, men det kanske... Nej, det kan inte gå. Man får ha intercom där. Och det är ingen bil att man kommer hem lite sent. Och, nej, man hörs ju kilometer ifrån. Det är ingen långfärdsbil utan man får hålla sig inom den närmsta milen. Jag har varit i Mönsterås ett par mil, det är det längsta jag har varit. Ja, den gör säkert 80. Men jag har inte kört 60-70. Fotar har jag inte kört med. Jag tror inte jag har varit uppe i 70, 60-65. Och svängradien är rolig. Ja, den är ju perfekt i alla fall. Det är inte många bilar som har den svängradien. Den går ju bara sno hela vägen bara runt. Men den väcker väldigt mycket uppmärksamhet. Mer än de påkostade custombilarna kanske ibland. Mm. Vilka roliga bilar. Ja, precis. Det har ju varit trevliga dagar. Ja, en salig blandning från custom till riktiga racerbilar. Ja. Det gäller att sprida kunskapen, eller bilarna. Jag antar att vi kommer att ses ute på någon träff här framöver. Ja, det gör vi säkert. Ja, och så skulle jag jättegärna vilja komma tillbaka och se hur det går med pickuppen sen. När det, ja, precis. Om det tar 1 eller 2 år, men... Ja, precis. Det tar ju... Nästa år så börjar det väl synas att det är en pickup i alla fall. Men då kanske du har köpt något annat också, vet du? Nej, det går ju inte för fullt. Kanske du har sålt någonting då? Ja, det kan ju tänkas. Och så köpt någonting annat? Ja, det kan tänkas. Ja. Det vet man aldrig, däremot. Tusen tack för att du har tagit din tid. Jajamän. Och så ser vi på återseende. Ja, okej. Återseende. Hej på det. Hej.